Ska jag swisha lite till er som har vunnit tävlingar så vi ska låta lite vinnare och skit. Det är bra. Ingen har kommit berätta om att lagt ut sina votes. En av alla pinsamma saker var när jag skulle skicka till frugan. Vi var särbo just då. Det var 2010. Hej och välkomna tillbaka till ska ni vara till en ny video. Jag nyss vaknade jag, men klockan är ganska mycket faktiskt. Hon är typ 11 eller sånt där. Fan, är det skit på linsen eller? Nej, men jag sover ganska länge, tyvärr. Men det finns ändå ingenting, man missar ändå ingenting, för den här årstiden är helt jävla värdelös. Som ni ser, det är grått och trist. Men fast jag är positiv, jag är alltid positiv. Men man missar inte så mycket. Det var mer det jag ville säga. Idag så ska vi till Helsingborg, jag och Petra. Vi ska göra lite företagsärenden. Men ni får följa med. Får vi se om vi hittar något roligt på vägen. Jag tänkte vi kunde köra någon live eller någonting. Och sen ska jag swisha lite till er som har vunnit tävlingar. Så vi ska låta lite vinnare och skit. Helt sjukt, jag hade en elev här. Ja, jag är lite mentor åt folk. Så han åkte från Skåne eller Laholm eller någon sån där skit. Så glömde jag min nyckelknippa. Jag har typ en nyckelknippa med så här 40 nycklar eller någonting på. Till massa olika fastigheter. Och så glömde jag dem i hans bil. Jävla tur nu att jag ska till Helsingborg. Så jag kan hämta nycklarna. Annars hade det varit kaos. Gör skit i bil. Här, vi har flyttat entrén som ni vet. Rätt fräsch dörr va? Det blir fint. Kommer bli bra det här. Vad du kladder. Va? Häller du rätt nu? Ja. Du vet att det är där man häller i motorolja va? Mm. Men har man en spolare ska gå den så fan. Mm. Vi måste tvätta bilen. Ja. Kan vi köra i Statoil-tvätten? Nu ska vi göra någonting som alla bilälskare hatar. Tvätta bilen? Ja. Nej, i Statoil-tvätten får man aldrig tvätta en bil vet du. Mm. Nej, det förstör ju lacken. Men det skiter vi i. Det skiter vi i vet du. Eller fälgarna. Fälgarna förstör du när du åker ut. Ja. Ur Statoil-tvätten. Vart är det någonstans? Är det på den här sidan? Här är Petras röv. Varför svankar du när jag sa att det var din? Flytt bara, så jag visar. Här, nej vart är det någonstans? Här va? Här, där är det. Så här blir det när Petra åker ut ur Statoil-tvätten. Jämt när vi åker någonstans så gör Petra så här. Packar i pöser med massa jävla massäckar och skit. Men det är mysigt. Inredningen är borta där för jag håller på att koppla ljud och skit. Det kommer i någon video här framöver när jag visar hur man sätter in baslåda i nya bilar. Eller hur gör du alltid det när vi åker någonstans? Massäck. Ja, det är klart. Det är en tjuv! Det där är tjuvar, det är utländsk bil! Facebook är så jävla fucked up nu för tiden. De som hänger på Facebook, de är väldigt speciella, eller lite äldre. No offense, men alltså, de som skriver så här. Se upp! Jag såg en bil med en utländsk registrerad plåtare. Håll i hatten! Slås in cyklar och ungar, nu är det en utländsk bil i kvarteret. Ibland är det inte ens utländska bilar det säger. Jag såg en skåpbil på Verkstadsgatan. Lås in cyklar och verktyg. Ni vet vad jag menar, det är samma personer som skriver. De postar ett inlägg där det står typ att någon säger invandrare. Visste ni att invandrare får 150 000 i månaden i socialbidrag? Det får vara nog nu! Ja, nej, det är så jävla roligt. Fy fan vad kul det med folk som håller på. Det snör ute. Jaha. Alla skriver på Facebook. Det snör ute! Nu kommer vintern. Ja, jo, den kommer varje år. Det jävla spån. Ah, det här tyckte jag var så mysigt när jag var liten. Jag har aldrig gjort det. När jag var liten. Nej, det kan jag tänka mig. Nu gör det ont i hjärtat på de som gillar bilar. Nu har vi åkt en bit. Nu är vi i Göteborg. Ja, här är Göteborg. Fy fan vad långt det är till Skåne. Jag förstår att de försökte gräva av det. Det är skitlångt att åka. Det måste vara därför de försökte gräva bort skiten. Men man vill inte ha, alltså, åka så långt. Det är bättre att man gräver av det och buttar ut Skåne till Danmark. Norrland. Norrland? Det är också långt. Vart ska du butta där då? Ja, det butter vi upp till en egen. Till negern? Till en egen. Jaha. Vad ligger då för Norrland? Norrbotten, vad heter det? Norrbotten. Det ligger... Ryssland. Gör det? Nej, det är lite snettigt. Jag vet inte riktigt vad som blir. Svalbard har du rätt upp va? Ja, det är väl snett åt andra hållet. Ryssland är till höger och Svalbard till vänster. Alltså? Rätt så. Så här åker Petra runt när hon åker bil. Hon gillar att ha dragkrok fram och tycker det är så snyggt. Nej, det är för jag är en arbetare. Nej. Som kör mycket. Det ser för jävligt ut. Vad ser ni då? Så... Bonnen har med sig hur mycket påsar som helst. Hon har med sig mat som vi ska ha på rummet. Och massa jävla... Vad har du med dig? Vi ska bo här i en natt. Några timmar. Fan.
Var ett par timmar liksom. Var de där chips? Smörgåsar och grejer, kolla. Bananer, ja. Vad är det, bräcksmörgåsar? Du vet att det finns mat på hotellet då? Är det yoghurt? Om du blir hungrig. Och så har vi kaffe. Skynda upp på rummet och klara nu. Ja. Får se, hur mycket blir det? Jag vet inte hur det kunde bli så. Till börja med, sluta ha med mat när man ska bo på hotell. Vadå då? Det är kanske jättesmidigt att ha när man sitter och köra. Lik förbannat så åt vi på McDonalds på vägen hit. Ja, men det var inte mitt förslag. Nej, men vi äter aldrig. Alltså, man äter ju alltid på vägen. Man måste ändå stanna och kissa. Bär inte bära allting själv. Det här är faktiskt Jonas påse. För allt är inte mitt. Jag och Petra är tatterunger. Ja. Så vi har faktiskt bytt ut systempåsarna mot ICA Maxi-påsar. Du har väl lite längre än mig bara. Fast mitt ser lite seriösare ut. Men det är det jag menar. Jonas kommer lite längre i sin utveckling från fattalivet. Klassresan. Ja. Men jag är mitt lite mer inpräntat. Mm. Jag har i alla fall skor på mig. Mm. Men hon är snyggare naken än vad jag är. Så hon tar igen där. Men hon har skor på sig nu. Det hon menar med det är att ibland så går hon kan gå på Maxi barfota. Ja, Maxi, det är alltså för det är kristna hamnarnas sätt att typ säga gå på stan. Eller gå på köpcentrum. Mm. Petra kan gå i affären utan skor. Är det varmt så är det gött att vara barfota. Mm, fast det var ju bara några dagar sedan du var ute och gick. Det regnade. Ja, men jag går ut på gården. Då har du strumpor på dig. Ja. Jag blir så jävla irriterad. Jag blir så irriterad på han i kassan så jag börjar bli näsblod. Ja, det är en världslig sak, men han sa att vi skulle köra in bilen genom en grind. Och jag hittade ingen grindjävel, för det var en port. Och då så kom jag in, sen till slut så kom vi in genom porten. Och då sa han, stod han där och bara, gick det bra? Nej. Det tog jättelång tid innan vi kom in. Jag först gick det genom en grind. Va? Nej, det var ingen grind, det var en port, sa jag. Det var 557. 545 var det. Vad fan snackar du om? Vänta. 547. Okej, sorry. Alltså jag hatar det här. Och Petra tycker jag är jobbig som märker ord hela tiden. Du tycker jag är jobbig. Men du märker ju aldrig ord. Du vet ju inte vad ord är för någonting. Alltså. Dra ju till med vad som helst när du jag pratar. Märker. Ja, men du gör det ju. Ja. Yeah. Du gör det ju. Är det med dörrarna här? Ja, vi är för starka, vi är värmlänningar. Stäpp i kortet för vi ser hur det ser ut här. Det är fullt kul att knulla här. Öppna garaget, öppna grinden. Vad är det, handikappstålet? Ja, det passar ju dig. Perfekt. Här ska du sitta. Kolla min... Ring i telefon. Vänta, varför är det ingen fokus? Det ser ut som en pöskkäring. Ja. Gud, hur fult var det. Okej. Okay. Ja. Driver du med mig? Det är ingenting i minibaren. Vilket jävla skithotell. Medium, betyder det? Medium size penis. Macke. Får bara ligga här i den här sängen. Mm. Så jag sover på golvet. Vad ligger du där? Det ser ut som en puma för. Vad väntar du på? Jag sitter väldigt lite, jag har kört bil. Sitter du sådär? Jag ska duscha nu. Varför det? Jag vill. Vad är det med dig? Det är jättehård säng. Det är bra det. Mm, det är stubb. Mm. Varför det? Nej, men det är bra för ryggen. Det är bra för ryggen? Mm. Kan du göra en valt? Ja. I sängen? Ja, men jag kanske fiser. Tänk om den går sönder, då får jag betala den. Var försiktig nu. Oj. Nej, det låter inget bra, Jonas. Nej, den kommer gå sönder. Ja. Ska jag göra ändå? Lite. Det låter som att jag kan göra våld, men kan jag inte. Det gick bra. Då har vi provat jakaren. Nu fick jag ont i ryggen. Ischias. Sletet nackskinn. Vet du vad jag ska göra nu, Petra? Ska jag redigera min film? Nej, jag ska inte redigera någonting. Jag ska kolla vilka som vann de här tävlingarna. Som vi har haft på Youtube.
pinsamma händelser. Ja, jag har swishat till någon som var lite stressad av att få sina pengar. Men de andra ska få swish. Och sen så var det ju en video efteråt där man skulle följa mig på Instagram och sådär. Och skriva klart i kommentarsfältet. De ska få swish. Och sen så var det de som hade lagt ut annons på brabiz.se som skulle få swish också. Och sen efter det här så ska vi ordna en ny tävling där man kan få swish. Men det är att fundera ut vad tävlingen är än. Så ni måste kolla klart på hela den här filmen. För i slutet av filmen så ska jag berätta vad den nya tävlingen är. Jag lottar ut pengar då. I varje video till tittarna. Men man måste göra någon tävling. För det finns någon sån här lotterilag. Att man får inte bara lotta ut pengar till vem som helst. Det måste finnas en motprestation. Så ni måste göra någonting för att få någonting. Och därför måste jag be er att göra något. Om ni undrar varför jag håller på så här hela tiden. Om ni undrar varför jag pratar så här. Ja, det var för att den här receptionisten kallar porten för grind. Då blev jag så jävla irriterad så jag började bli näsblod. Skit i det nu. Jag kommer tillbaka om ett tag. Det är bara ni som har lagt ut annonser på Brabiz förresten. Kolla här då. Tjena, Sungen här. Det finns en ny sajt nu. Precis som Blocket, fast ja, bättre. För det är jävligt gratis att annonsera där. Jag har lagt ut en grej. Det är en Sungen-kepa här. Kolla. Med, jag har signerat och ritat en liten snopp i den också. Den är fin. Jag ska visa Petra. Ser sig ut när hon har duschat. Duschar alltid varmt som fan. Hur ska man kunna gå in här? Med strumpor, tänker hon. Hur ställt en handduk här? Kan du stå på den? Stå? Mm. Jag sitter ner och kissar. Ja, men dra den lite då. Så. Nej! Åh, skönt med armbågen, va? Den var skönt. Var det gav så lätt? Ja, den slog i där. Vi ska dra roliga grejer här nu. Jag ska dra en massa roliga vinnare här. Ja. Du får filma mig. Egentligen så vill jag dricka bärs nu. Ja, man går ner och hämtar då. Jag ska swisha en massa folk här nu. Men först så jag tänkte vi ska dra lite roliga historier. Får jag bara börja med en grej? Men lägg av. Dra fögarinen där bakom mig. Nu ska jag dra lite pinsamma historier. Det här är från Hollow Face. Jag var med om en del, men mitt pinsammaste minne är en sak som utspelade sig i början av 90-talet när VHS-bandspelare fortfarande var i ropet. Farsgubben hade dessutom en videokamera som jag brukade låna. Och jag filmade allt möjligt, oväsentligt, i tid och otid, mest på kul. Som att ha en egen YouTube hemma, fast tidigt 90-tal. Då enbart för privat bruk. Detta var ju innan internet fanns. Jag håller på att filma massa saker. Sen efter ett tag blev jag fascinerad att se min egen sperma spruta ur en annan synvinkel. Så jag började filma mig själv ur olika vinklar och på olika ställen. Jag körde sprutet i slow motion. Tyckte det blev skitbra. Jag var som en maskin. Jag spelade in i flera månader. Vad är det för snubbe liksom? Massa filmsekvenser. Och dessa fanns kvar på ett par band. Så det fanns kvar från olika onanistunder. Sen vid någon högtid, det var en juldag och vi hade släktingar på besök. Det kom på tal att vi skulle se på fjällsemestern som var filmad från en påsk sen tidigare. Så mina föräldrar bad mig att ta fram bandet och sätta igång det. Så sagt och gjort så stoppar jag in fjällsemesterbandet och trycker play. Mina släktingar och föräldrar sitter i soffan förväntansfull. Men på TV:n är det inga fjälltoppar eller skotrar som finns, utan jag ser mig själv ligga på badrumsgolvet och håller i min pitt med ett halvblått hållon och runkar hårt. Jag inser snabbt att jag helt gjort bort mig. Tyvärr så insåg de andra det också. Jag aldrig skäms så mycket och blickarna från farsan och morsan efteråt var dödliga. Vi pratade aldrig om det efteråt, det blev bara jäkligt stelt allting. På videobanden satt ju klisterremsan man kunde skriva på banden. Men det där fuskar man med eller hade strykit så många gånger så det fanns inte plats kvar. Det blev en väldigt dålig upplevelse att inte märka upp det där bättre. Jag var fortfarande tonåring på den tiden, var impulsiv och hade inte riktigt koll. Ganska pinsamt va? Han vinner 100 spänn. Stackars gamla mormor sitter där och tittar. Ja. Fan. I och för sig, ni som får swish. Ni skulle kunna kommentera och skriva att ni har fått era pengar så att inte folk tror att jag är någon jävla scam här och jag bara säger att jag ska swisha till alla. Jag ska swisha en jävla massa här nu. Vi drar en till då. Pinsammaste jag varit med om var för många år sedan då jag var arbetslös och fick tag på ett svart jobb.
på en såg hemma hos en äldre herre. Han var lite speciell och hade en son som är 10-15 år äldre än mig. Jag var runt 23 något sånt. De var med i samma jaktskytteklubb som jag och farsan var med i. Jag visste bara vad gubbens son hette men jag aldrig sett honom. Så en kväll var det strandparksfesten i Askersund och jag träffade på en jobbarkompis till en av mina kompisar som jag hängde lite med. Sen en kille började fråga lite vad jag jobbar med och sa då att jag burit plank åt en gubbe på hans såg. Och han frågade vad jag tyckte om det med mera. Vet inte riktigt varför men jag började snacka skit om gubben och även hans son som jag aldrig träffat. Efter en stund med mitt skitsnack så säger killen att det var han som var gubbens son. Han visade sitt körkort och nämnde namnet, eller och namnet stämde. Trodde jag skulle få stryk, med all rätt, men han tog med mig runt på festen under en evighet och bjöd mig på olika spel man kan göra, typ kasta pil och kasta ner burkar och bollar med mera. Han såg verkligen till att jag fick skämmas. Hade varit bättre om jag fick stryk istället. Fy fan vad roligt! Man själv så lär sig grejer. Han ska få en swish. Jag har en jävligt pinsam historia till er. En gång jag åkte till gymmet fanns det en person där, min stora gymcrush. Det var leg day och jag tänkte att nu jävlar har jag chansen att visa upp mig. Hon sprang på löpbandet och hade första parkett mot squat racken. Jag värmde upp och började köra på men märkte snabbt att jag hade ett problem. Jag hade ett rätt stort hål i mina boxershorts som jag brukar ha på alla mina boxer efter ett tag. Just på grund av squats. Tänkte att jag får akta mig lite så det inte inträffar en olycka. Vikterna blev tyngre och tyngre och jag glömde bort mitt lilla problem. På sista sättet händer det som inte får hända. Jag går ner och märker att pungkulorna slinker ner genom hålet i boxershortsen. Satan tänker jag, men jag har ingen val, upp måste jag. När jag reser mig fastnar de och det känns som att någon försöker rycka pungen av mig. Smärtan är extrem. Jag får sätta mig ner igen och buktrycket måste ha varit 1,5 bar minst. För jag lägger av världens brakskit. Trodde faktiskt att jag sket ner mig. Tappar vikten bakåt och faller på golvet. Pungkulorna slinker tillbaka dit de hör hemma. Och jag får röd som ett stoppljus gå hastigt mot dasset för att kontrolltorka mellan skinkorna. Tror bruden tyckte det var lika pinsamt som jag, för när jag gick tillbaka efter 5 minuter hade hon lämnat gymmet. Åh! Nej, han har inte kommenterat sitt swishnummer. Grejen är att när ni är med i de här tävlingarna och ni vinner, då skriver jag att ni vinner och att ni ska kommentera ert swishnummer. Det är därför ni ska hålla koll liksom, för att jag kan inte swisha om ni inte har kommenterat något nummer. Men du som har skrivit det här kan ju skriva det numret. Ja, så vi löser det i efterhand. Mm. Den här killen har redan fått swish. Han hade lite bråttom. Jag läser hans historia i alla fall. Jag hade en praoplats på ett glasmästeri när jag var 14 bast. Det var bara en stor industrilokal med ett litet loft och där uppe fanns fikarum och en massagestol för avkoppling under raster till exempel. En dag när jag satt i massagestolen så tyckte jag att det var så jävla gött. Så i min 14-åriga hjärna tyckte jag att det var passande att dra en tarsan lite snabbt. Obemärkt, medan massagestolen gick för fullt. Alla var ju nere på golvet och jobbade tänkte jag. Sagt och gjort så sätter jag i mina hörlurar och drar upp min MP3 som även kunde ha korta filmklipp. Såklart hade jag snuskvideor i den. Högsta volym och ingen skam i kroppen. Så körde jag igång. Jag hann inte mer än en minut in i det förrän jag kände en knack på axeln. Där stod min chef. Aj, fy fan. Ja, jag blev vätskrämd och tagen med byxorna nere. Bildligt talat. Jag skämdes så in i helvete så jag bara ryser när jag tänker på det. Ja, jag är med för hans. Ja, jag rör sig hela kroppen. Även fast det gått snart 15 år. Chefen var fly förbannad och sa åt mig att komma till hans arbetsstation där nere efter att jag hade skärpt till mig. Jag sprang snabbt därifrån och har aldrig pratat med någon av dem igen. Chefen står kanske kvar och väntar, vem vet. Nej, fan. Åh, han stack därifrån. Ja, han lämnar arbetsplatsen. Åh, det är ännu mer pinsamt. Fatt att möta han på ICA då. Mm. Usch. Mm. Men jag har gjort en liknande grej. Mm. Så jag berättar den? Nej. Varför inte? Spar på den.
Ska jag göra det? Ja. Varför det? Det är kul ju. Ja, men det räcker med pinsamma historier här alltså. Men har jag berättat det för dig? Ja. Du tycker att det är så pinsamt så ja. Att du... vänta med den. Okej, ni får kommentera nedanför om ni tycker att jag ska berätta den här historien. Den här är pinsam big time. Fast jag tycker det är kul att bjuda på det. Det är så många år sedan. Men det är riktigt sjukt. Om ni tycker att jag hamnar i knepiga situationer, annars, då är det här en klass för sig. Den här killen har i alla fall redan fått swish. Så vi tar en annan. Det här är Josefin Ahlqvist, det vet vi vem det är, för hon kommer från Kristinehamn. Jag tycker det här är pinsamt, för att det här är, vissa är snuska och vissa är pinsamt på ett annat sätt. Men jag känner igen, alltså man tänker att man slår gjort det själv. Gick förbi en bil och sneglade och tyckte det var en vän. Men nej, det var inte han. Går några steg till och kollar igen. Och bara, jo det är ju han. Går tillbaka och stoppar in huvudet genom fönstret och bara, hej! Upps, det var inte han. Då är det alltså förarrutan. Så jag var väl typ en decimeter ifrån honom. Jag vet inte, det känns ju lite, jag tycker det låter så. Ja, det kunde jag gjort. Ja, det, men det låter så jävla pinsamt. Först tittar man och han bara, vad fan tittar du på? Och så går man tillbaka och bara, hej! Ja, hon ska i alla fall få en swish. Fan vad sjukt, hennes nummer såg ut som ett telefonnummer 2 gånger. 070, 073. Men du ska inte berätta. Nej, det ska jag inte göra. Fast hon har ju skrivit det, det är bara några tusen människor som har läst det här, men ja. Och, alltså, vi, ja, jag har ju utsett 5, jag tror jag har utsett 6 vinnare här, för jag tyckte det fanns så mycket roliga historier. Egentligen var det 5 som skulle vinna. Det fanns ju sjukt mycket, det är flera hundra kommentarer. Och det betyder inte att era är dåliga. Men jag var tvungen att välja några liksom, för att det är jättesvårt att välja vilken som är pinsammast. Ja. En av alla pinsamma saker var när jag skulle skicka till frugan. Vi var särbo just då. Det var typ 2010. Var så jäkla sugen och skulle åka upp till henne på helgen. Så drog iväg ett långt snuskigt sms att jag ville slicka henne och ta henne hårt med mera. Bara det att jag råkade dricka för snabbt så det kom till min tennistränare. Nej. Och det var så kul att se han i ögonen. Titta han i ögonen sen. Alltså det där är ju, jag vet inte om det var för att jag gjort något liknande själv jag gick igång så på det. Men jag tyckte det var fruktansvärt pinsamt. Ja, usch. Ja, han ska få en swish. Tänkte jag vet inte, tennistränaren. Ja. Man känner antagligen inte honom. Han bara tränar en ny tennis. Mm. Oh. Kommer dit på träningen dagen efter och bara, tjena. Vad har du gjort i helgen då? Åh, fy fan. Nu är det en tävling kvar där vi inte har delat ut swish till alla. Och det var ju den här senaste videon när Kronofogden utmätte mina aktier. Och då var ju uppgiften att man skulle lägga ut en annons på brabis.se. Där skulle man kommentera i kommentarsfältet under min kommentar. Jag har skrivit så här. Ja, till er som har lagt ut annons. Kommentera er annons under det här så jag kan avgöra vem som har vunnit. Och där har ingen kommenterat den och länkat sin annons. Så... Rappar du eller? Ja. Rappar du eller? Ingen har kommenterat den och lagt ut sin annons. Ingen som har gjort det, så jag kan inte avgöra vem som är vinnare där än. Det som fattas nu i den här videon känner jag, det är väl att du och jag ska ligga med varandra. Men det kan vi inte ta med för det är barnförbjudet. Så att det gör vi när vi har stängt av kameran. Men vi ska komma på en tävling i den här videon så att vi kan utse nya swishare. Vi funderar lite på det så återkommer vi. Jajamän. Ha det bra, hej. Vad ligger du och väntar på? Jag försöker komma på. Varför hade du satt upp håret precis och nu tar du ut det bara för att jag tar fram det? Ja, varför satt du upp håret? Jag känner att det är jobbigt att ha ett utsläpp när det är blött. Ja, ingen annan anledning. Nej. Nej. Oj, får se. Får se. Gör det där igen. Vadå, det var inte din fulaste? Nej. Gör din fulaste. Men jag kan inte göra smager i vanligt. Ja, jag drar ner och köper bärs, ja. Nej, nej, nej. Fan! Fy fan vad taskig. Vadå? Ja, men du såg kurven, han var ful. Han var ful. Nu går vi och äter mat. Ja, det gör vi. Säg vad du sa. Är det hotellklubbs det här? Vad menar du med det? Får man passa på att ta för sig. Vad menar du med det? Ja, men det vi pratar om. Att får inte... Ja, du ska vara bra liksom grejer. Är det hotell? Är det hotellklubbs så är det? Berätta vad tävlingen är nu och så går vi lägger oss. Mm. Tävlingen, dagens tävling är... Vänta! Varför har du inga byxor på dig? Vi ska gå
lägga. Okej, dagens tävling för att vinna. Dagens tävling är det du ska göra för att få pengar. Varför skriker du? Dagens tävling är... Men lägg inte upp, du är så jävla seriös. Säg bara vad man behöver göra. Kör den enkelt. Det du behöver göra är tumma upp videon, skriv någonting trevligt i kommentarsfältena. Och så är det 10 stycken som vinner. Vad? Pengar, 50 spänn. Vad vinner man då? Vi kör 500 spänn, 50 kronor, 10 personer får 50 spänn på Swish. Mm. Det enda de behöver göra är tumma upp och kommentera. Mm. Vi hörs i nästa video. Ha det bra. Hej. Nowadays nothing really is ice for only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him. Släpper in rum allihopa. Vi upptäckte en rolig grej. Här är alltså tårn till... Ja, det finns till alla storlekar. Det finns både till vuxna och till Petra. Här tittar man ut om man är vuxen. Och här tittar Petra ut. Visa en gång Petra så att folk förstår. Eftersom hon inte når upp, då ser hon det.